Hej och välkomna, det är lava i vattnet och välkomna tillbaka. oj, nu möter vi en Pokémon bara för det. Vi får se om det är någon cool jävel. Nej, en fucking Pikipek som vanligt. Vi försöker skita i alla Pokémon for now och springa in i den här jävla grottan trodde jag det var. Men det är ju ingen grotta här utan det är en massa Poketrainers. Det här är en liten pojke till exempel som förmodligen vill ha massa stryk. Hej, when the eyes of Pokémon trainers meet, it's time to battle. Jag vet, I've been in the game for at least 15 years. I know this shit. You are challenged by Youngster Jimmy. Vad har du för... Oh, du har en Rattata. En Alola form Rattata. Den har jag faktiskt inte sett förut. Det är första gången jag ser den Alola formen. Den ser jävligt cool ut faktiskt. Mycket, mycket, mycket coolare än original Rattata, om man säger så. Vi kör lite Ember. Jag funderar på om man kan ha de vanliga formerna av Kanto-Pokémonen eller de där Pokémonen. Till exempel, om jag skulle fånga en Rattata, om jag skulle ha en Rattata, blir den automatiskt Alola-form då? Det vet jag inte än. Det kommer jag ju få reda på, så ni behöver typ inte berätta för mig i kommentarerna. Men det är intressant tycker jag, ifall det, vad är det här? Care? Vad menas med det? Give your Pokemon tender loving care. Pet them gently. You make them very affectionate toward you. Okej. Hur gör jag då? Vi kan borsta den lite kanske. Måste man göra så här efter varje battle eller? Gör man så här? Jag har ingen aning. Jag fattar inte ens vad jag gör för något. Vi skiter i det här. Hej då, Clementine. Men ja, för att mamman, den här pojkens mamma i spelet har ju en vanlig Meowth, inte en Alolan Meowth. Så jag tänker att det borde ju gå att ha de vanliga versionerna av Pokémonen också. Det borde inte vara några problem. Men jag bryr mig inte så mycket om det. Jag bara undrar. För att jag är gärna inne på det spåret att ha Alola Forms av de Pokémonen som har det. För de är ganska coola. Men det borde ju gå att ha dem vanliga formen också, menar jag. Ember borde vara supereffektiv. Det stod det också. Just det gör det ju. I det här spelet. Det är jävligt nice att det står det när man har använt det för jävligt bra. Vi använder Scratch för att det är också effektiv. För ni som har tittat på mina andra Pokémon-serier har kanske vetat att jag kanske inte alltid är så jävla bra på att veta vad som är effektivt eller inte mot de olika typerna. Så jag har ofta valt fel och jag tror att jag nästan bara har kört Nuzlocke innan och då. Det är ju inte så bra att göra fel då. You found a Pokeball. Yeah, that's good. I guess. Nu kommer en Pokémon. Får se om det är någon jävla bra. Hoppas det är en Shiny. Varför skulle det vara en Shiny? Det vore ju roligt. En fucking Pikipek. Jag hatar dig, Pikipek. Här är en skylt. Route 1. The number one route on the spectrum. Där var det avstängt. En väg man inte kan gå i. Det var ganska coola avspärrningar där. Potion fick jag. Det är ju cool. Vad har vi mer då? Jag vill fånga någon Alola form. En Ladybug igen. Jag vill inte ha fler Ladybugs. Jag har redan en och det räcker för mig. Och här är en pojke som är jätteberedd på att slåss. Hey, please battle me. Ja, jag har inte så mycket till val direkt. Du vet ju hur det funkar. You are challenged by preschooler Oliver. Får så små barn verkligen ha Pokémon? Undrar jag och slåss med dem. Jag tycker att det verkar lite farligt. Clementine, you go girl. Ska vi använda Lick? Nej, det ska vi inte. Vi kör Ember. Ember brukar alltid vara ett säkert kort. Ett helt okej kort i alla fall. Då ska vi testa Lick ändå, i alla fall. Se hur bra det är. It doesn't affect till och med. Okej, det var ju bra. Och nu börjar ju Clementine snart dö. Men jag hinner Ember. Jag hinner Ember. Ja då. Jag måste nästan hela upp Clementine lite med någon potion. Please go away. Jag säger ju att du blir ledsen. Det är ju farligt för dig att hålla på med Pokémon och så här. Det är en massa eld här. Cool. Potion in the bag. Här är en massa potions. Use this item on Clementine. Vi kan ju använda den på Pikipek också. Oj då. Jag skulle vilja träna de andra lite grann. Kanske. Langstrumpf kan vi byta till kanske. Vi måste gå in på Pokémon då, Ise. Pokémon. Vem ska vi byta? Vi ska i alla fall byta Clementine. Hur man nu gör det. Ja, på Y. Okej.
Och jag vill byta med... Vi kör på Langstrumpf. Langstrumpf. Ja, men... Hur gör man? Så. Det var ju fan svårt. Hur fan rocket science? Okej. Jag skulle vilja försöka hämta den där pokébollen innan jag blir upptäckt av en Pokémon, men det blev jag. Hoppas det är någon jävla bra. Shiny? Nej, en Pikipek. En helt vanlig, normal Pikipek. Tack för pokébollen. Och vad är det för något? Det är en Paralyze Heal. Det kan ju komma in handy. Men fan. Kom igen, jag hoppas att det är en bra den här gången då. En Grubbin. Jag vet inte vad det är för något, men jag har den inte. Det är det enda jag vet. Det ser ut som en bug. Bug type. Grubbin. Jag tror att vi kan använda Pokéball Deer Mode. Pokéball? Ja, man är ju en Pokémon-mästare. Man får ju varenda. Inte en enda Pokéball har failat än. Det är bara för att jag är så jävla experienced. Ja, oh, just det. Man får ju för fan experience points när man fångar Pox. När man fångar Pox. Nu för tiden. Hade jag glömt. Det är ju bra. Grubbin's data will be added to the Pokédex. Yeah boy, jag ska döpa dig. Grubblaren får du heta, för att det verkar som att du har mycket att tänka på. Du ser ut som en sån. Ja men bra. Då fortsätter vi upp, kolla elden, wow. Vi fortsätter upp här inne i en stad kanske. Jag har varit så jävla sugen på att spela Pokémon de här senaste dagarna, men jag kan bara spela när jag spelar in nu eftersom att jag gör en serie. Jag är sugen på att köpa Pokémon Sun också så att jag kan spela på min fritid också. Så att jag inte fuckar upp den här serien, men det är fan dyrt. Pokémon-spel är så jävla dyra. The Alola region is made up of our four islands. And each island has its own guardian Pokémon. Our festival today is held to express our thanks to these great Pokémon guardians, guardian deities for always remaining by our sides. Well, we may call it a festival, but it's just this little thing you see here. There may not be many of us, but at least every last one of us here goes all out. Men det är ju bra, farbror. Ja, det är väl den här staden jag var i förra avsnittet, är inte det? Det borde vara det, va? Här är den här jävla snubben. Oh, how's it, Winter? Man, I thought you'd never make it. Me and Rowlet been waiting for ages. Hold on. Didn't anyone explain to you about tonight? Oh yeah, right on time. But to what exactly? Pew! A full-powered festival for Pokémon battling. We battle in the name of Tapu Koko, pitting our best moves against one another in friendly competitions. Competition to please our guardian. Whoa. So you two will be taking part in the battle? I don't like seeing Pokémon fight one another, tunt. Since they so often end up getting hurt, tunt. But it seems like this is an important event, so I'll be sure to watch you both. Varför vill du ens titta om du tycker det är så jävla jobbigt? Om du verkligen trodde på det här så... You should go full out. Du borde inte stötta dig i sådana fall. Your Pokémon have fought for you, so show them the same care in return, Winter. Allow me to heal them for you this time. Okej, jag hade inte behövt använda mina två potions. Are you ready for this Pokémon battle? Yeah. Maybe. I don't know. Mina Pokémon är inte så jävla starka. De är skitsvaga, faktiskt. Vi får se hur det här går. For all life on our islands. And for those who undertake the island challenge with joy in their hearts. We pray for your protection. Det är en liten Pikachu i hörnet. For them and all Melemele. May this Pokémon battle be an offering to our island's guardian deity, Tapu Koko. Before you stands Hao, grandson to the Kahuna. Hey man. Before him stands Winter, one who has met with Tapu Koko. What? What a curious little thing that Tapu Koko is. Ha, that's just typical of it. Pikipek, take care of my little Winter. Va? Jaha, det var bara för att jag hade Pikipek längst fram i partiet. Fan, det hade jag glömt. As long as we both have a good time, then I think we can call it a great battle, eh? Jag borde ha tränat lite mer, kanske. Winter, how? Bring forth the power of your Pokémon. Det kan bli intressant. För att jag tror att jag är alldeles för svag. Jag har ingen aning. Vi möttes ju liksom precis.
nyss. Han har bara haft två Pokémon i för sig, men Pichu? Har han kunnat fånga en Pichu här? Jag vill också kunna fånga en Pichu. Vad fan gjorde han det någonstans? Jag ska fråga honom efter battlen. Den är level 6. Det här känns jättedåligt. Vi kör Peck. Jag tror att det kommer gå till helvete om jag har fram en Pikipek. För att jag tror att Pikipek kommer dö direkt. It's super effective. Ja, det var det jag tänkte. Jag låter Langstrumpf dö så att jag inte får... Så att jag kan attackera direkt sen. Med min andra jävel. Men det är bra att jag skadar Pichu lite grann. I alla fall med Pikipek. Så gör jag det så länge så får Langstrumpf dö. Okej, men det är ju bra om du bara använder Tail Whip hela tiden, för då kan ju jag faktiskt ha en chans. Kanske. Peck. Jag har ju ändå 4 Pokémon. Eller har jag 5 kanske till och med nu? Jag har nog 5. Charm, ska du göra mig in love också? Fan vad jag vill ha en Pichu, känner jag. Jag vill verkligen ha en Pichu. Men sluta vara så jävla... Okej, nu är jag äntligen död. Nu kan jag använda min fucking Clementine äntligen. Litten. Jag borde nästan inte döpa mina Pokémon, men jag vill. Jag kommer göra det ändå. Men jag kommer inte lära mig deras namn, de här nya. Men skitsamma. Switch. Vi kör den här, så kör vi fucking Fire. Ember, Fire. Eld, skit på dig. Jag tror att det kommer göra susen. Helt okej, okay, I guess. Gör du så att min defense faller? Det gör det, va? Ja, det gör. Kör en till Ember så dör du. Så får vi se hur mycket hans fucking gräspojke har blivit. Hur stark den har blivit. Men jag tror inte att den kommer ha någon chans mot min Clementine. För att den är ju gräs och jag har ju eld. Så jag kan bara elda upp den här jäveln. Plus att jag är en högre level också. Så det här kommer inte vara... Det här kommer vara en barnlek. Growl. Du försöker få ner min attack. Styrka, men kommer inte hjälpa så mycket, hör du, för att så gör de fucking tackle. Tycker det är lite roligt att de valde gräs. Varför gör de så att de väljer gräs? Den som jag har ett övertag mot. Det är lite weird. Skitsamma. Det blir lätt då, och jag är ganska dåligt på spel, så. Hui, another great battle this year. I bet Tapu Koko liked it too. Phew, that was awesome, Winter. That was a really great battle. I had a blast fighting you. It was a good battle. With this, even Tapu Koko. Koko! You heard it yourself. Tapu Koko's song of approval. Oh, I nearly forgot. I think it's time you take this, Winter. Vad fick jag för något? Ah, jag fick den där jävla klockan. You slipped the C-ring onto your wrist. Eller egentligen ett armband, kanske. Your C-ring, a mysterious armband. A mysterious armband that can draw out the power that lies deep within Pokémon. It can bring forth their sea power. We kahunas can make them by refining stones like the sparkling stone that you received from Tapu Koko. Although, until you collect more sea crystals during your island challenge, you will not be able to draw out the sea power of your Pokémon. And yet you have already received that sparkling stone. It seems Tapu Koko took a quite liking to you, or perhaps it has a mission for you. In other words, it's time for you to get out there and start your island challenge. If you visit every island, maybe you'll figure out what that mission is. 4 islands. You'll travel to each of the 4 islands here in the Alola region. The island challenge is about aiming to be the strongest trainer, the island challenge champion. Whoa. Sounds great, right? I can't wait to have a real adventure. I'll explain about the island challenge later. Jag försöker bara vänta på att all dialog tar slut så att jag kan avsluta det här avsnittet, för att vi har gått över tiden lite grann. I alla fall inspelningstiden. Jag vet inte hur mycket jag klipper ner. Tapu Koko is amazing, isn't it? I hope I can meet it again someday and thank it for saving Nebby. Pew. Me too. It saved you as well, didn't it? And left you with that sparkling stone, even though you're a stranger to this place. Suppose it's time we get you kids home, yeah? Then I suppose this is goodbye. Honey, I'm home. Rawr. Oh, Winter, you're back already? I thought you'd want to stay in Ikitown longer, especially right after that great battle. Oh, I only just
captivated to see my own boy fighting in such perfect sync with his Pokemon. Maybe it would be a good idea for you to try that island challenge thing. It's something you can only do in Alola, right? But right now, I've got a date with my bed. I danced my feet off at that festival. Night-night, sweetie. You get some sleep too. The next day. What beautiful weather. I wonder what today will bring me. Huh? Alltså, börja varje dag så här. If it's Kuk, he'll probably let himself in without even waiting for us to open the door. Yep. That's totally true. Han har ju tydligen nyckel till this place. Nej, det var ingen som öppnade. Ja, det är hon. The professor said, "Hey there, Lily. Bring me that great new trainer. Woo. So I'm here to show you the way to his Pokemon lab if you'll come with me. It's this way. Winter, here, a little pocket money for you. Don't go wasting it on anything too silly." Oh, well done, Winter. You're already making friends, aren't you? And what a cute little friend you found. I knew Alola would be a great place for us. We just keep meeting wonderful people here. Me? Well, thank you. My name is Lily. It's very nice to meet you. Looks like it's finally your time to shine, sweetie. Enjoy yourself out there with Picky Pick and don't ba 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 ba. You have a very nice mother, don't you? We should get going. I'll show you to the Pokemon Research Lab. Så, nu kan vi väl ändå spara och savea oss och avsluta episoden. Ja då, det kan vi. Vi ses nästa gång. Och jag tror att jag ska försöka hålla de här avsnitten, ja, att de kommer två gånger i veckan helt enkelt. Åtminstone kommer de komma en gång i veckan, det kan jag nästan säga med säkerhet. Men vi ses i nästa avsnitt som kommer väldigt snart. Stay tuned och prenumerera och likea videon och allt sånt där som ni vet hur man gör. Vi ses då. Att äta garn, det är min plan. Jag äter garn till frukost, lunch och middag. Jag har ett barn i mitt ägg av garn. Men det slänger jag iväg för att mörda någon.